har ett tips från förra påsken som funkade så bra för mig och min mamma. Då vi skapade en gemensam kokbok i Smakshare där vi samlar våra påskrecept. Och sen när det blir dags att planera all påskmat så la vi ner det i en matplanering som jag och min mamma delar. Och då skapas inköpslistan automatiskt, vi vet vad det är vi ska handla. Och när vi väl skulle laga maten så är det så enkelt att hjälpas åt för att vi båda två hittar våra recept och även våra män var inbjudna så de också ser vad det är som ska lagas och kan hjälpa till med matlagningen. Typ skala potatis. Jag lovar att det blir så mycket enklare att laga maten när ni har alla recept samlade. Så testa Smakshare Recept App du med.